close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on en Málaga, España. Y ahora vamos a Marbella y mi nueva casa. Y finalmente estoy en Marbella. Pero, ¿dónde es mi casa? Här bakom ligger alltså, i det där huset någonstans. Där ska jag checka in och ja, bo någonstans. Jag upptäckte just att det finns jättestora berg där bakom, har ni sett det? Kanske såg det i början. Vilka enorma berg alltså. Tänk om man kunde gå upp där och... Ja. Det får vi nog göra en dag. En dag då kommer vi att gå upp på de där bergen där bakom. Jag vet inte vad de heter riktigt än, men... Ja, de går ju ingenstans direkt. Men det ska vi göra. Vi ska gå ner här och in i det här huset. Så häng på!
Ja, det är ganska varmt här i Spanien, om ni inte har förstått det redan. Idag är det väl någon över 30 grader. Kom från 19 grader i Sverige, i Stockholm där. Det regnade när jag stack. Vi kan tända upp här lite så ni ser. Köket alltså. Och ja, vi har en frys. Härligt när det är varmt så här. Det är lite bröd där inne. Självklart har vi ett kylskåp med godsaker från Spaniens alla hörn. Häng på. Inget farligt. Vi har en spis utan fläkt. Någon tyckte väl att det var inget mer än en lampa. Så funkar det. Vi fortsätter. Vi har ingen diskmaskin heller, men det är standard ungefär. Det får man köpa till själv om man vill ha. Vi går in i något som kallas för, ja. I Sverige har vi ju tvättstugor. Här i Spanien här har de tvättbalkonger. Skönt, det blåser in fläktar. Man kan hänga upp saker här på tvättlinan. Tvättmaskin. Fantastiskt bra. Den som inte har tvättmaskin, den har det väldigt jobbigt. Nackdel? Ja, vi har ett avlopp där borta med lite... Jag vet inte vad det här är, något förråd av något slag. Det är hon som äger här lägenheten då som har ställt en massa prylar här, bland annat en stege. Inte så trevligt, vi sticker långt, långt bort från den där skithögen. Vi går in i vardagsrummet kanske. Och det här, hörni, det här är ju något som verkligen tilltalar folk att nu är det lugn och ro vardag. Inga spetsiga kanter, utan en fin båge. Vardagsrum, ja, absolut. Vi har en hörna här borta. Där det verkligen blåser. Det är en inglasad balkong som är inbyggd i själva lägenheten istället för att man har en vägg här och en liten balkong så kör vi hela vägen ut. Kan kolla in lite utsikt. Här, nu blir det ju lite ljus för er. Oj. Här ser ni. Här har vi överblick överallt och det där berget igen. Mycket fint. Väldigt högt. Här har vi ju långt där borta kan man ju ana havet. Det blåa där, mörkblåa. Mm. Det är fint hav. Vi fortsätter. Vi har ju också en tv här. Så fin va? Utan tv. Nej, då funkar inte livet helt och hållet va? Här har vi mitt lilla rum. Jag precis försöker packa upp mina grejer så det är lite stök. Men det är väl acceptabelt. Vi har... Här har jag då en sån här som jag glömde bort vad det heter. Man hänger upp kläder i den. Garderob heter det, ja. Jag hittade också en stor fläkt. Kan vara bra att ha sådana här varma dagar. Det blir upp till en 40, inte 40 men 36 har det kommit upp till hittills. Enligt de andra som bor här då. Ute i vardagsrummet igen. Det allmänna rummet. Sen kommer vi bort hit till den här lilla. Jag vet inte ens vad det här är. Det är något litet mellanrum. Någon minikorridor kanske. Det ekar väldigt mycket för det är väldigt högt. Högt i tak. Och det är bra om man har yttrandefrihet här också. Badrummet. Inte så mycket att säga. Det är blått. Det är trångt. Det finns en toalett. Och det finns en sån där en liten tandfat typ. Jag vet inte vad det är för något egentligen. Det är väl mer sydeuropeiskt. Om man ska ha sånt. Vi har som sagt toalett, handfat, spegel och badkarsdusch med något som inte alla har. Jag misstänker att det här är svartmögel. Det är verkligen all inclusive. Allt inkluderat. Här då. Här har vi ju två andra dörrar. Ett stort rum med lås. Vi kan tyvärr inte gå in där, det är ju någon som bor där och hon är borta och jobbar antagligen. Sen har vi ett till dörr här, inget lås som ni ser men personen här är också borta och arbetar och det inte är så schysst om man går in och visar upp andras grejer utan deras tillåtelse. Den där lägenheten har, eller lägenheten, det där rummet har en egen balkong. Vi kan slänga in en bild på det. Så, och det var väl allt från detta lilla kryp in här i Spanien.
Ja, vi får hoppas att det blir ett bra äventyr här. Och att det inte blir allt för varmt. För då måste vi tyvärr avbryta resan direkt och sticka tillbaka till kalla, sköna Sverige istället. Men tung väska. Mycket grejer ska upp. En del har redan kommit upp. Finns mycket mer kvar. Häng med mig nu i Spanien istället. Det här kommer ni inte vilja missa. Det kommer bli helt ny miljö, helt nya människor, helt ny natur, helt nya grejer och äventyr. Ni vill inte missa det här. Så häng med mig. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Så ses vi snart igen härifrån soliga Marbella!